Den betyder att vi har kunnat bilda Sparbanken Skånes centrum för hållbar näringslivsutveckling. Den betyder att vi kan tillgängliggöra forskningen, att vi kan fokusera på tillämpbar och lösningsinriktad forskning som vi kan få ut till olika samhällsaktörer genom samarbete. Det betyder också att vi kan skapa en forskningsagenda och samverkanagenda tillsammans med allt från det lilla företaget och dess entreprenörer till större företag, men också politiker och policymakers. It means collaboration with different disciplines and having the opportunity to get different actors involved in the research, like the public sector and also the industry. And it also gives the opportunity to work across disciplines and also across the faculties, which is very unique. Yeah. CNN möjliggör. Vi har satt väldigt tydliga mål, till exempel att vara koldioxidneutrala 2030 i linje med Parisavtalet. Och för att nå det så måste vi ju vara helt beroende av en systemiskt skifte i hela samhället. Och då måste vi jobba på tvären med många, eller alla, våra intressenter i våra värdekedjor. Och centret innebär en möjlighet för oss att göra det på ett effektivt och bra sätt. För Lunds universitet så betyder det här oerhört mycket. För det innebär att vi kan satsa resurser på att bygga broar mellan Ekonomihögskolan och Lunds tekniska högskola. Vi kan knyta samarbeten tätare. Vi kan möjliggöra att man utvecklar till exempel ett masterprogram tillsammans. Att man forskar och att man samverkar med det omgivande samhället på ett sätt som gör att olika kunskaper och perspektiv och discipliner och lösningar på hållbarhetsutmaningar kan verka tillsammans. Men jag vill lyfta våra fantastiska fyra doktorander som vi har rekryterat. De är nu mitt uppe i spännande projekt som kommer till att hjälpa olika samhällsaktörer med sin hållbarhetsutmaning. Det jag också tycker är viktigt att lyfta, det är att vi är mitt i processen med att utveckla ett masterprogram inom hållbar transformation. Där vi också bjuder in studenter från olika discipliner att sitta i samma klassrum, att lösa verkliga utmaningar som då vi bjuder in olika samhällsaktörer till att presentera. We had a lot of great meetings and discussions. We have a very nice PhD team. We do some stuff together. I especially really much like the workshops that we have done so far. We did one a few weeks ago about how the future food system can look like and what are the barriers, and there were several actors involved from industry and also from the public sector, so we had really great discussions. So I think this unique setting, having ATH and also the School of Economics combined, really helps getting our research questions set to find solutions to the grand challenges and be a part of sustainability or the sustainable future. En viktig aspekt som jag tror de flesta företag jätteutmaning står inför är de nya hållbarhetsrapporteringsreglerna för EU. Och det här kan vi massor att lära tillsammans med centret. Akademin kan hjälpa oss att se en aspekt och vi företaget kan applicera samtidigt. Så det är en unik möjlighet att lära för att snabba på samhällsutvecklingen och mot en hållbar utveckling. Vi behöver säkra den kompetensutveckling för att hitta de nya medarbetarna vi behöver för att utveckla vårt företag och alla andra företag runt omkring oss. Men jag tror att vi också kan bidra med att sprida de goda exempel som vi skapar i centret så att fler inspireras. För vi behöver så många fler som går före och visar vägen i den här stora utmaningen som vi alla står inför. För regionen så handlar det väldigt mycket om att det här centrumet kan möjliggöra att forskning tillgängliggörs.
för den lilla aktören såväl som det stora multinationella företaget. Vi har här en möjlighet att nå ut med forskning på ett sätt som gör att det kan direkt integreras i de olika processer som finns ute i det skånska näringslivet.